Morgon. Nu tänkte jag göra en grej för skolavslutningen. Jag har skolavslutning idag, klockan är 8. Jag ska sminka mig. Hon börjar med borsta håret eller? Ja. Börja med att prima ansiktet och jag ska prima ordentligt. Börja med professional på näsan och kinderna för att dölja alla porer eller så här. Ja, fattar du? Sen tar jag en till primer och det är Baby Skin från Maybelline i Warm Apricot så att den neutraliserar rött så gör den på mina kinder. So I won't get red. Sen så tar jag Prime Time från Baby Girls. För den här tycker jag gör att sminket håller bäst. Och jag vill att det ska hålla så länge som möjligt eftersom att det ska hålla hela dagen. Så den tar jag all over my face. Sen så ska jag använda en BB cream från The Body Shop i färg 02. Det är för att jag har lite spray sen och då matchar den här min hudfärg. Det är nu man inte vill ha hår i ansiktet. Jättefint tofs, ja. Wow. Buffing brush från Really Mix. Kan jag buffa in där i mitt ansikte. Så jag ser lite naturligt flawless ut. Eftersom att skolavslutningen är ändå på dagen så tar jag bara BB-cream. Så att det ser så här fräscht och naturligt ut. Dock så ska jag vara sminkad ikväll också, men då kan man ju fixa till lite. Sen så tar jag concealer från MAC. Det här är i färgen NW15 Pro Longwear. Det är bra. Och jag kommer böla, så det är bra att det är Pro Longwear. Det är alltid lika fett. Jag ska använda en krämrosa från Chanel som jag älskar av mitt hjärta. Det är deras Soleil and the Chanel. Jag älskar den här och jag ska använda den med min Sigma F84. Snedskuren. Alltså krämrosa är ju livet. Det ser så naturligt och fint ut. Jag vet inte ens vad jag lägger den här. Jag lägger lite där det är fint. Nu ska jag sätta mitt smink på plats så det håller länge. Ta en setting brush och det här pudret. Först så sätter jag min concealer i ögonen. Det är transparent men det blir typ lite ljusare så jag ska sätta resten av ansiktet med underbronsen. Och det blir bara som att jag bronsar liksom de yttre delarna av ansiktet tror jag ska säga. Sen ska jag lägga ännu mer bronzer för det här är någonting som försvinner direkt på mig. Och jag ska inte ha det hela dagen. Jag tar den här från Kix Bronzing Powder i Summer in the City. Den här är jättefin. Dock är det lite oklart om det är bronzer eller contour powder för den är rätt så varm och mörk. Men ändå så är det fin som contour så jag ska göra en typ blandning. Improvisation without a script, no one's written it. Eftersom att den här är för mörk så bronsar den här även i tan. Så jag tar lite här upp också. Sen så ska jag ta blush. Här ska jag ha två olika.
Först Max Peaches för att den är skitsnygg och så här varm. Sen så ska jag ta den här från Kicks. Jag vet inte om det blir bra att blanda de här, men precis så. Det här är Fashionista, jättefin. Den är lite kallare. Och matchen klänning. Så den ligger här ute. För att mina kinnmedlem ska ha blivit. Lite grann. Sen så tar jag lite highlighter. Det här är Max Mineralized Definition Soft & Gentle. Setting brush. Och chip. Memories will have all the songs that we live through. The rest of times. So I leave them behind. Jättefin. Nu ska jag ta en ögonskuggsprimer från Lorac. Och egentligen så är det inte så bra att ha eftersom att jag har haft puder på ögonskuggen efter concealern, men... Jo. Det är bra. Den här primern heter Behind the Scenes, som jag inte sa det. Jättebra ögonskuggsprimer. Och nu så ska jag alltså göra en ögonbryn. Feel the pressure. De måste bli perfekta. Och jag råkade ändå bort i hela slutet bara för... Så... Yay! Nu kommer det inte synas bra på kameran. Men det är för att jag måste verkligen fokusera. Why can't the rest of my life? Det är lite ljud som vill börja låta exakt nu. Nu går vi över till ögonskugga. Så att färgerna ska blandas ut lätt så börjar jag med den här skuggan så det inte blir så klibbigt från ögonskuggsprimern. Jag tar den från min Naked Basics palett och tar Naked 2 hela jordlinjen med MAC 217. Det här får bli en sån här ögonskugga. Det där var faktiskt en jättebra globlinjefärg. Jag vet inte hur du ser. Eller globlinje och globlinje. Den blandades ju ut över hela sen. Men den var fin i alla fall. Nu ska jag ta Too Faced-paletten igen. Och så tar vi typ den här Reclinix-borsten. Och tar den här. Strawberry Champagne tror jag den heter. Den är just rosa. Skimmig. Den här tar jag över hela ögonlocket. Den här är så fin om det är en dagsminkning. Speciellt i en klänning. Eftersom att en klänning är just rosa. Sen så ska jag ta någon från Chocolate Bar. Jag ska mjuka upp lite ytterkanten med den här brunnan. Yttre delen av globlinjen. Då ska jag highlighta över ögonbrynet också. Jag har egentligen valt den här. Venus från Naked Basics paletten. Det här är finaste färgen att highlighta med oss. Nu ser jag mitt ögonbryn. Då ska jag ta Gimme Bra från Benefit och det är även bra så att ögonbrynen håller sig på plats. All day, all night. Nu så ska jag sprida lite MAC Fix Plus. Eftersom att jag använder svin mycket puder och bronzer och allt sånt. Så jag ska sprida den för att allt ska smälta ihop sin naturliga ut. Plus att man blir lite såhär dewy och det gillar jag. Nu är det dags att börja med ögonfransar. Sen så tar jag Mega Flash Volume Express och det här är en väldigt naturlig mascara. Det här är även den enda mascaran som håller böjen uppe hela dagen med mig. Men, och efter den här så brukar jag ta en annan mascara som ger typ mer volym. Men nu kan jag inte det för det här är min enda fast mascara och jag kommer storböla. Du vet ju redan nu för jag ska skiljas från min klass när jag går i gymnasiet. Så det är sista dagen som oss. Det är sjukt. Jag målar bara överfransarna. Jag tycker att man spiger ut dem. Jag är så kul fram med underfransar. Sen innan jag fortsätter lägga lager så måste det här lagret torkas. Jag tar ett lapp av från Burt's Bees.
älskar här. Sen, okej, nu ska jag äta mig. Jag kan ju visa bara för att visa er vad jag kommer på sen. Jag kommer på mitt Mac Creme Cup eller Cream Cup läppstift. Sen så tar jag just så sen ett glas också för att I don't know, YOLO. Jag vill ha det glatt glas. Någon gång måste man ha det. Jag har typ hela min sminkning. Plus börja laga mascara. Jag kommer bara använda den här. Möjligtvis lite någon av Lash Gasen och börja lite second Too Faced. Men annars bara den här. Och sen kommer jag fylla på med Lashtift Lip Gloss. Och sorry men jag kommer bara locka mitt hår så jag orkar inte filma det. Det är inget speciellt alls. Nu får ni lite bilder från min skolavslutning och jag är på min kanin. Bye! It's our last chance to share the stage before we go our separate ways. High school wasn't meant to last forever. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.